Ja, då har vi två presentationer kvar innan vi är klara för idag. Nästa presentation hålls av Fredrik Gunnarsson som är arkeolog vid Kalmar läns museum och också doktorand vid Linnéuniversitetet. Han kommer att tala om Sandbyborg, en virtuell koppling. Varsågod Fredrik. Ja, tack. Ska vi se om det blir någon koppling? Ja, hej! Är ni vakna? Jag försöker hålla mig vaken. En lång dag. Fredrik Gunnarsson heter jag och jobbar som arkeolog på Kalmar läns museum. Och som vi hörde så är jag också doktorand på Linnéuniversitetet i något som heter Graska. Jag ska inte prata om det idag. Idag ska jag prata om Sandbyborg, en virtuell koppling. Jag tyckte det var väldigt inspirerande föredrag innan som jag kan relatera till i de sakerna vi har gjort eller försökt åstadkomma. Så idag då, vad är egentligen Sandbyborg måste vi prata om först. Jag kan inte bara anta att alla vet vad det är. Så vi ska få världens snabbaste föreläsning om världens mest komplexa historia. Men mysteriet Sandbyborg, vad är det, vad hänt där och varför är vi som arkeologer där idag? Så vi ska börja med det så ni får en liten bakgrund. Sen ska jag presentera två helt olika projekt hur vi använder vår digitala arkeologiska data. Och det första handlar mycket om tillgängliggörande, alltså öppna dörrar som i vanliga fall är stängda och hur vi tänker kring det. Och i det här fallet så har vi experimenterat med att göra det här live till viss del. Det andra exemplet kommer att handla mer om att kommunicera med användaren på ett djupare plan, att försöka skapa den här kopplingen vi har hört talas om. En virtuell koppling. Så det blir mer målinriktad kommunikation som är kopplad till en besökarupplevelse. Först då, Sandbyborg. Sandbyborg är en fornborg och ligger på Öland, på Ölands östkust. Den är uppförd under folkvandringstid, det vill säga ungefär 400-550 efter Kristus. Det finns 11 såna här fornborgar på Öland som används under samma tid. Så det är inte bara en ensam borg utan ett sammanhang. Sandbyborg är den enda som ligger så här nära havet som ni ser. Men det är inte enda saken som gör platsen speciell. Så här ser det ut idag. Det är knappt en ruin, men vi har, ni ser en stor oval form som är ringmuren, resterna av den som har kollapsat och den har också blivit nedtagen till stora delar. Detsamma gäller för husen som har funnits innanför den här muren, som har haft stengrundsmurar. De har också plockats ner och så har de använts till de här, ska se om man kan peka lite så här, till såna här markavgränsningar eller kyrkbyggen och så i närheten. Men när vi lyfter på torven här, då kommer husgrunderna fram, eller det botten av dem. Så varför är vi här och gräver? Jo, jag ska säga först att ölänningarna under den här perioden, som ni kanske förstår, har blivit väldigt rika när man lyckas bygga såna här stora insatser. Och det här är starkt relaterat till ett utbyte och handel med kontinenten bland andra. Problemet är att det börjar bli krisigt i Europa under den här perioden, och vilket kulminerar i att Västrom faller, brukar man säga, 476. Och Europa hamnar i kris och konflikter, vilket leder till folkvandringar. Och det verkar också som att krisen tar sig ända till Öland och till Sandbyborg, som vi ska återkomma till. 2010 så
upptäckte några besökare att det fanns plundringsgropar i borgen. Det är ganska vanligt på Öland och Gotland, säkert många känner till. Man plundrar fornlämningarna. Man anmälde detta till länsstyrelsen. Länsstyrelsen beslutade att metalldetektorundersökningar måste göras på platsen för att ta upp eventuella föremål som ligger kvar som är värdefulla. Och den här metalldetektorundersökningen genomfördes och man upptäckte någonting som man inte hade förväntat sig. Och det är konstigt tycker jag att plundrarna inte upptäckte det heller. Hittade 6 stycken smyckesgömmor, eller skattgömmor är inte ett ord jag vill använda, med såna här fantastiska fynd. Det här är en silverbrås eller ett reliefspänne som har en guldfyllning. De här hade lagts tillsammans med pärlhalsband och andra smycken i små gömmor, 6 stycken såna här. Senare har vi kunnat konstatera att de också har lagts på samma ställe i husen, till höger innanför dörren. Det verkar som ett kollektiv här har kommit överens om att de här föremålen måste vi gömma, och vi gör det på det här sättet. Mycket mystiskt. En sån här, det är någon som har sagt att den är värd som en ny Volvo. Så att det är riktigt hög status föremål. Bråsna burit ihop en kappa eller mantel. Och att hitta så många och sådana rikedomar var ganska speciellt. Man tog in fynden och sen när arkeologerna återkom, för då ville man också veta vilket sammanhang de hittades lite bättre vetenskapligt. Då påträffades något ännu mer förvånande, nämligen mänskliga kvarlevor. Det här var ju en borg, inte en begravningsplats, delvis en där man ska bo och verka delar av året i alla fall. Så det här mysteriet Sandbyborg tätnade ytterligare. Och de här människorna har alltså inte blivit begravda, utan de låg bara på golvet i husen eller på gatorna. Och analyserna visade att de har blivit dödade med brutalt våld på kropp och huvud av svärd och yxor. Sen dess, sen 2011, så har vi bedrivit arkeologiska undersökningar här i mindre skala, sen har det växt sakta och blivit lite större. Vi har grävt strax under 10% tror jag det är. Och vi har hittills hittat 26 individer minst, beroende på hur man räknar. Och 9 av de här är barn. Det finns inga kvinnor i de individerna vi har funnit. De arkeologiska bevisen tyder på att det har skett en massaker i Sandbyborg av människorna här, vilka nu de var. Men också att man har dödat platsen. För ingen har återkommit, tagit hand om de döda, begravt dem. Man har heller inte återuppbyggt platsen eller verkat där i någon. Man kan ju tycka att en borg är en väldigt praktisk plats att använda. Och sen så har de legat här tills de upptäcktes då av arkeologerna. Med andra ord så finns det många historier att berätta i Sandbyborg. Det här är bara de... Vi hittar något speciellt varje år. Vill ni veta mer så publiceras den artikel idag i Open Access i Antiquity. Så ni kan jättegärna kolla i den. Så det var världens snabbaste Sandbyborgs föreläsning. Nu ska jag berätta om det digitala då. Jag har valt 2 exempel. Det första konceptet kan vi kalla för live. Och en arkeologisk utgrävning behöver ju inte alltid vara så tillgänglig. Ofta ser det ut så här. Om det är uppdragsarkeologi eller forskningsgrävningar. I det här fallet så är det så högt tryck på att man vill veta vad vi gör i schaktet, så vi får sätta upp ett stängsel för att vi ska kunna göra vårt jobb ordentligt. Besökare får ju ofta hålla sig utanför det här stängslet. Självklart har vi guidade turer som har hundratals besökare varje dag.
Och då får man komma innanför en liten stund, känns ganska exklusivt, och komma nära arkeologin och det som händer i schaktet. Men det vanliga är ju att man håller sig utanför stängslet, eller man kanske inte ens kan ta sig till Sambiborg under de här få veckorna vi gräver sommartid. Så det är ett litet fönster att få komma så nära själva arkeologin då. Vi försöker utmana det här och ta med, vi tänker oss en digital besökare innanför på olika sätt. Och vi har experimenterat med många olika saker. Vi bloggar, vi jobbar mycket med sociala medier, film har vi hört mycket om idag. Det här med att jobba med professionella också som kan filmmedia till exempel har vi också utforskat. I ett led i det här att försöka ta besökaren innanför stängslet så kom vi på en idé om att vi kunde ha en livekarta. Vi kallar det för ett experiment och det är ett digitalt verktyg för att förbättra informationen utifrån schaktet. Så jag tänkte jag skulle visa den om allt går som det ska. Det ser inte ni. Ska jag dra den antar jag. Nu ska vi se. Så. Och det här är, nu får jag titta där. Det blir svårt. Vi kallar den här, det är som en webbsida i sig. The Explorer. Så här kan man, här bjuder vi på en titt in i vår dokumentationsprocess. Alltså den arkeologiska datan. Och den kan ju vara mycket olika saker som ni ska få se snart. Och det här, att det är live, det kan ju låta lite högfärdigt. Men det innebär att när man dokumenterar i schaktet, samma stund man säger nu är jag klar, jag tror att det här var keramik och att den är från folkvandringstid. Det är en bra gissning att det är folkvandringstid. Då syns det i den här kartan då. Och det är ju en interaktiv karta som jag sett exempel på också. Där användaren själv får bestämma hur mycket information den vill åt. Vi ska titta på några saker här innan vi går över till andra exemplet. Så här ser man dels då, vi kan börja med bakgrunden, det är ju drönarbilder som dagligen uppdateras. Som man ser, nu har de kommit djupare och djupare. Sen har vi då live-biten, det är den här databasen som man får en titt in i. Jag ska inte kalla det öppen data, då får jag många på mig. Men man får alltså vara med i ögonblicket här, tänker vi. Och här ser man att man hittar keramik, tetkärl, ornerad hank, typiskt arkeologspråk, samt ett antal skärvor. Nu söker den efter bilager. Petter här, han har varit duktig och tagit en bild också vid fyndtillfället som jag skulle visa. Men den tjänsten funkar inte nu. Det här kommer utvecklas och snart kan man också haka på ljudfiler och filmklipp om man vill. Den här informationen har kombinerats med lite handpåläggning. Eftersom vi får den geografiska informationen här så kan man ju också länka till andra resurser online. Så ett enkelt klipp på Instagram som vi också har lagt upp. Vad är det egentligen för gavel de pratar om? Ja, men det är den här rundade gaveln man kan se i kartan. Eller vi kan också se att det var mycket keramik som hittades här uppe. Då spelades det in ett videoklipp som delades på YouTube. Så kan man få en relation där också. Eller så kan man få tas ner till marknivå också. Som sagt, olika experiment för att man ska känna att man får vara delaktig. Så här kan det se ut, inte så party kanske. Så. Nu ska vi se, det var svårt att navigera där. Här ska jag inte visa så länge. Jag tänkte bara visa att det kombineras också med, för det här är ju preliminära resultat, alltså under tolkningsprocessen. Men det finns ju också tolkade resultat från tidigare undersökningar här. Man kan
olika lager av information försöker vi tänka. Man kan komma åt rapporter och bli väldigt nördig om man vill. 3D-avbildningar, den termen ska jag använda nu. Från också dokumentationsmaterial då. Och 3D-rekonstruktion i det här fallet. Så en massa olika källor som vi försöker knyta ihop på ett sätt och experimentera med det här. Så, då ska vi ta bort den. Ska jag hitta tillbaka. Vilken ska jag öppna där? Vill du göra något smart? Jag tror att den är som den ska vara. Ja, så det är alltså ett sätt för oss för att testa vad kan man göra, provocera lite och så vidare. Vi tror att det finns en poäng i det här. Vi har tyvärr ingen forskning som understödjer det än, men det kommer. Man får en öppen titt här inne och målet är alltså att bjuda in besökaren och öppna upp processen. Det här går att göra ännu mer tror jag och vi skulle kunna tänka oss ett scenario där man kan ladda ner data och analysera den i realtid. Så nästa dag har vi massa bra tips på vad datat kan innebära. Den då som bidrar med det här bidrar också till resultaten egentligen. Så jag tror det kan bli intressant utveckling där. Nu ska jag gå upp mitt andra exempel som är något helt annat som ni kommer förstå. En virtuell koppling kallar vi det. Och det här är ett projekt som heter Sandbyborg en virtuell koppling som håller på att avslutas nu. Rapporten är på layout. Och Sandbyborg en virtuell koppling, samhällsrelevant dialog genom kulturarvet med virtual reality. Det har finansierats av Riksbankens jubileumsfond i något de kallar för kommunikationsprojekt. Ett samarbete mellan Kalmar läns museum där jag jobbar, Linnéuniversitetet där jag jobbar och RISE Research Institutes of Sweden som har varit ovärdeliga i det här med den tekniska kompetensen för att komma i mål. Och flera föreläsare har berört det här egentligen, fast med andra ord. Jag väljer att använda ordet presence. Det är ett av flera forskningsbegrepp man kan använda sig av. Det är ett teoretiskt forskningsbegrepp och behandlar tankar kring interaktionen mellan människan och virtuella världar. Och presence eller närvaro, kanske känns löjligt att jag säger presence, handlar om att skapa just en sån här känslomässig koppling hos användaren genom kroppslig interaktion, att man är del av någonting, då blir upplevelsen starkare. En känsla av att vara på plats eller tas till en annan verklighet. Och då får man en känslomässig koppling så stannar upplevelsen kvar starkare hos besökaren. Precis som vi kanske kommer ihåg vädret, att det var så himla kallt när vi var och såg den där borgen istället för vad var storyn om. Om man tänker på arkeologisk data, hur den brukar användas i virtuella världar, så är det oftast rekonstruktioner eller avbildningar. Och det är ju jättebra för arkeologer. När det gäller att kommunicera så finns det begränsningar i de här virtuella världarna. Ofta så har de inte mänskligt perspektiv utan det är data som man kan stå i. Och kritisk forskning har kallat det här för dead worlds. Och det finns ju många, det kan kännas lite hårt också, men för det finns ju anledningar till att inte stoppa in människor. Det är dyrt ofta att få till dem och svårt helt enkelt. Men
virtual reality kan ju vara så mycket mer än att bara stå i rekonstruktion. Här har vi möjlighet att användare kan bli en del av storyn och driva den framåt. Så målet är alltså att uppnå en hög nivå av presence för att få en starkare upplevelse. Syftet här då var att använda VR storytelling som ett verktyg för att kommunicera kring det svåra kulturarvet. Alltså det här jobbiga som har hänt i Sambiborg, det hemska massaken. Vi vill använda det som en katalysator för reflektion och diskussion kring sådana frågor som är inte svårt att relatera till dagens värld. Och det här handlar alltså inte att prata om kulturarvet primärt, men vi använder kulturarvet för att prata om något annat. Så genom och inte om. Vi skapade en VR-demo och den är klar och den finns för nedladdning om ni har rätt utrustning. Så kan man testa den och se om ni får en virtuell koppling eller inte. Sambiborg.se eller på RISE hemsida går den att ladda ner. Den här testade vi i höstas på museibesökare för att se, för vi testade olika metoder i VR-världen då. Kommer det här funka eller inte? Så då behövde vi testa det på användare och för att utvärdera för eventuell framtida utveckling om det ska bli en produkt eller så. Nu kallar vi det en demo eller en prototyp. Och sen tycker jag det är viktigt att säga att VR är inte bara visualisering, det är också någon som har varit inne på idag, utan det är möjlighet att kombinera mängder av media i samma produkt. Så här är ju arkeologiska datan, den är överallt, men den är en kuliss i storyn och inte syftet. Och det visualiseras också på andra sätt. Minst lika viktigt här är ljudlandskapet. Alltså soundscapet, dels för att skapa stämning eller effekter eller driva användaren till att vända sig om, reagera på något. För vi vill ju att användaren ska göra saker i sin omgivning. Och så är det interaktiviteten också, att lockas, att plocka upp, titta på saker, lyssna. Det finns många olika sätt här. Det är så vi har tänkt med målet att känslomässigt nå fram till användarna. Lyckades vi då? Ja, både ja och nej. Det här första steget, alltså att känna en närvaro, jag har tagits till en annan plats och det här är wow, nu, det här var mäktigt. Det lyckades vi nästan i alla fall. Och det här är ju virtual realitys starka sida, att det går ganska lätt att komma över den där första tröskeln. Och någon sa fattas bara lukten. I Tims föreläsning så hade de ju lyckats få en lukt ändå. Men vi får jobba på det. Så det var lyckat på nivå ett så att säga. Sen fanns det också kritiska röster. Det var någon som tyckte det var en väldigt blygsam visualisering av massaker. Här kunde ni tagit i mer. Så där blir vi starkare intryck. En del tyckte att det var förvirrande. Alltså att använda VR överhuvudtaget var inte alla som hade gjort. Vad ska jag göra egentligen? Kan någon hjälpa? Och här var det åldersrelaterat helt klart. Hur väl man lyckades utan att få en förförståelse eller hjälp av oss då. Så det ska man veta är en faktor att jobba med. I vissa fall så lyckades vi också uppnå en form av empati som jag tror är svår att komma åt annars. Det var en som jag upplevde rädslan i huset. Alltså jag var i huset i det här, i känslan. Och inte någon berättade för mig eller så. Utan man var i upplevelsen. Och det var ju det här vi ville uppnå. Ökad förståelse genom att vara på plats i själva storyn.
Och i något enstaka fall så lyckades vi verkligen beröra, vilket var lite förvånande. Jag kände mig väldigt berörd och ledsen över vad jag såg vid striden. Började nästan gråta, kände mig hjälplös. Så vi har å ena sidan en som tyckte var väldigt blygsam strid och en annan tyckte nästan var för starkt. Summa summarum är ju att det var väldigt personliga upplevelser allting. Det var svårt att just utvärdera generella inriktningar. Och vi tänkte vi skulle uppmana till diskussion och dialog och så med det här genom kulturarvet. Men de allra flesta ville inte diskutera grupp, utan det kändes liksom här inne. Så de ville helst själv reflektera eller prata med en god vän om det. De som blev påverkade då. Så det är också en lärdom att ta med sig. Ja. Jag tänkte att ni skulle få se en trailer. Filmmediet är viktigt. Så vi har gjort en liten film också för de som... Så ska ni få en inblick i vad den här VR-upplevelsen är för något egentligen. Är det lite tid eller? Nej. 3 minuter. 10. 3. 3. Ja, då får vi snabba på. Varsågoda. Nej. Just det, men Ludvig Kärnvik här. Ja, han finns i Kärnvik. Välkommen Kärnvik. Så gick det inte att göra. Nu är ändå min tid ute, men jag vill bara ett par sista ord väldigt snabbt. Lite budskap. Jobba brett tänker jag. Jobba med olika frågeställningar. Det finns inte en gyllene gral, en app som kommer lösa allting. Utan vad är syftet? Hur når vi dit? Bli aldrig nöjd. Var inte rädd för att testa. Ska vi komma framåt i de här arbetena så måste vi våga misslyckas och utvärdera och köra igen. Sist men inte minst, samarbeta är en förutsättning och ensam är inte stark. Vill ni samarbeta, kontakta gärna mig. Tack så mycket.
Tack. Tack Fredrik. Ja, tiden är ute så vi har tyvärr inte tid för frågor, men perfekt. Tack så väldigt mycket. Exakt. Jag har en fråga men jag ställer den sen. Okay. Tack. Tack så mycket.